hej, nu är vi på Swedish Open den här veckan. Och jag som alltid är i farten, jag behöver något som jag blir mer uppiggad så fram på eftermiddagen. Och då har jag faktiskt sprungit på någon som heter Sekina King som jobbar på något som heter Homey. Du har tagit fram en produkt som du kan berätta lite mer om. Jajamän! Alltså Homey då, vi jobbar ju med högkvalitativa svensktillverkade hälsoprodukter. Och bland annat en av våra produkter är något som heter Level Up. Och Level Up, det kan man säga, när man stressar mycket, tränar mycket, när man är i farten med alla de här intrycken som blir, så bränner hjärnan jättemycket B-vitaminer, framförallt B6, B12. Och i denna så har de en brustablett med 12, med inte 12 olika B-vitaminer, men 7 olika B-vitaminer. Och framförallt B6 och B12. Och det gör att när man dricker detta, då blir man supig direkt på grund av att vi har naturlig koffein i form av gröna kvalitet. Men sen håller man sig pigg länge. För att du får alla B-vitaminer som hjärnan behöver. När man är i farten som du är. Superbra. Och sen är den jättegod också. Det finns en limesmak som jag verkligen gillar som har lång eftersmak. Jag har provat den nu 3 dagar och jag är verkligen pigg men mörkt. Och du är ju jättepigg. När går du upp på morgonen? Jag brukar gå upp vid 5. Det är bäst så. Tidig morgon, då är man lite av alla. Man har tagit lite tid på sig. Jajamän. Nu förstår jag att du kan gå upp så tidigt när det är sommar, men hur blir det vinter? Du, vintertid är jag också gå upp klockan 5. Allting handlar om att skapa rutiner och vinnande vanor varje dag. Det tyckte jag skulle säga något mer eller? Nej då, jag tycker att det låter som en jättebra grej, så att tummen upp för Level Up.